Hej och hjärtligt välkomna till XYZ skolan på webben. Du hittar som vanligt fler lektioner på vår hemsida www.matematikxyz.com. Den här lektionen heter 2.1 procent och vi ska börja med att titta på vad det är för skillnad mellan procent och procentenheter. Andelar brukar man ofta ange i procent och 1 ja, är lika mycket som en hundradel. Och en hundradel skriver man i bråkform på det här sättet och i decimalform på det här sättet. Ibland så talar man om procentenheter istället för procent och med procentenhet så menar man då skillnaden mellan två procentsatser. Jag ska förklara med ett exempel vad jag menar. Antag att en räntesats ökar från 4 till 5 Hur stor är då ökningen i procentenheter och i procent? Ja, ökningen i procentenheter är inte så svårt därför då behöver man bara subtrahera 5 minus 4. Så får man hur många procentenheter som det har förändrats. Vilket är lika med en procentenhet. Men om man ska ta reda på hur många procent som räntesatsen har ökat. Ja, Då måste man först ta reda på hur stor förändringen är och sen dividera det med värdet ifrån början. Ökningen i procent blir då... Förändringen var ju en procentenhet och värdet ifrån början var ju 4 Alltså 4. Så att ökningen i procent eller andelen är då en fjärdedel, vilket är lika med 0,25 som i sin tur är lika med 25 Ibland så brukar man inte prata om procent utan om promille. Och promille det är lika med en tusendel. En promille skriver man så här. med promilletecknet och det betyder alltså en tusendel. Som skrivs på det här sättet i bråkform och på det här sättet i decimalform. Det här är min dotter Felicia. När hon föddes så var hon 49 cm lång. och Nu är Felicia 117 cm lång. Felicia är mer än dubbelt så lång som när hon föddes. Och Det innebär ju alltså att längden har ökat med mer än 100 procent. Men exakt hur många procent har längden ökat? Det ska vi nu titta på genom att återigen titta på det här sambandet att andelen är lika med förändringen delat med värdet ifrån början. Vi börjar då med att beräkna förändringen, alltså hur mycket hennes längd har ökat i centimeter. Ökningen är då 117 minus 49 cm, vilket är lika med 68 cm. Ökningen i procent blir då förändringen som är 68 dividerat med värdet ifrån början, det vill säga hur lång hon var från början. och Det var ju 49 cm. Slår du det här på miniräknaren så är det lika med 1,387 som ungefär är lika med 140 Felicias längd har alltså ökat med 140 då har vi kommit till några exempel. Antalet arbetslösa i en kommun ökade från 5 195 personer till 5 347 personer. Med hur många procent ökade antalet arbetslösa? Avrunda till hela procent. Ja, antalet arbetslösa från början var ju 5195 personer. Ökningen i antal var 5 347 minus 5 195 personer vilket är lika med 152 personer. Så de ökade alltså i antal med 152 personer. Då har vi först räknat ut hur stor ökningen är i antal och nu ska vi beräkna ökningen i procent. Och Det gör vi genom att ta förändringen och så dela med hur många de var från början. Så ökningen i procent är då 152 dividerat med 5195, vilket är lika med 0,029 och så vidare som ungefär lika med 0,03 eller 300 delar, vilket i sin tur är lika med 3 Och Då återstår det att skriva ett svar. Antalet arbetslösa ökade med 3 I det här exemplet ska vi titta på skillnaden mellan procent och procentenheter. Och Till höger här så ser du en tidningsnotis. Under augusti månad så minskade arbetslösheten från 8,2 till 7,7 Hur mycket minskade arbetslösheten uttryckt i procentenheter och i tiondels procent? Och vi börjar med att titta på hur mycket det minskade i procentenheter. Minskningen i procentenheter är då alltså 8,2 minus 7,7 procentenheter, vilket är lika med 0,5 procentenheter. Men hur stor blir då minskningen i tiondels procent? Ja, då måste vi ta förändringen, som är då minskningen, och sen dela med hur mycket det var från början. Så minskningen i procent blir alltså 0,5 som ju var förändringen. Och så värdet från början var ju 8,2 procent så då får vi alltså 0,5 dividerat med 8,2. Vilket är lika med 0,0609 och så vidare, vilket ungefär är lika med 61 tusendelar eller 6,1 procent. Då återstår det att skriva ett svar. Minskningen var a. 0,5 procentenheter och b. 6,1 procent. Då ska vi avsluta den här filmen med att titta på ett exempel som tar upp begreppet promille. I ett lager så finns det 7500 apelsiner. Av alla de här apelsinerna så är 50 stycken ruttna. Hur stor andel motsvarar det? Och då ska vi avrunda till tiondels promille. Ja, andelen ruttna apelsiner får vi genom att ta delen dividerat med det hela. Delen i det här fallet är ju 50 stycken som är ruttna och det totala antalet eller det hela är 7500. Slår vi det här på så får vi att det är lika med 0,00666 och så vidare vilket ungefär är lika med 0,0067, vilket i sin tur då är lika med 6,7 promille. För 0,0067 är ju 6,7 tusendelar. Det kan man alltså skriva som 6,7 promille. Och då avslutar vi med att skriva ett svar. Andelen ruttna apelsiner var 6,7 promille. Och Det var allt för den här gången, men kika gärna in på vår hemsida, www.matematikexyz.com. Där finns det många fler filmer att titta på. Okej, okay, hej då!